Wow, hello Melker, welcome. Okej. MTV Crib, det är så här vi lever. Vi har landat, vi är i fucking Dubai. Vi är här för att besöka Ludde som sitter här på soffan. Vi har checkat in, flygresan var igår, det var lite förseningar, lite stress på flygplatsen som vanligt vet om. Men i alla fall, varför vi är här, vi har lite business att göra i stan. Vi ska besöka lite folk vi känner och så vidare. Vi är här och besöker Ludde också, men också som en bonus från förra året som var ett jävla succéår på merch. Tänk dig så här, vi gick från 9 till 22 millar förra året. Och därför så sa vi så här, fan, vi åker och jobbar lite från Dubai, mår bra till. Så Melker har hyrt den här lägenheten. Jag har ingen aning vad det här kalaset går på och kostar, men det ser jävligt dyrt ut. Det är bara att kolla. Kolla takhöjden. Hör ni akustiken här inne? Det här låter dyrt alltså. Så egentligen så som lägenheten ser ut är att vi har ett allrum här. Vi har lite kök. Vi har ett matbord precis här borta. Och sen så kan vi ju röra oss in mot sovrummen och första badrummet. Så här har vi Freddes bedroom. Jag fick det näst bästa sovrummet. Vi körde lite spin wheel igår och Johan vann. Så jag har lite här, lite utsikt sådär. Dubbelsäng. Och sen så har vi ju Melkers lilla kryp in här. Han har också ett fönster, men som ni ser, det är lite mindre lyxigt rum, men vad fan. Första badrummet, man kan stå här liksom och duscha och kolla ut genom fönstret, få en fin vy av liksom havet där ute. Och sen så har vi också en övervåning som är lite annorlunda. Johan, kom igen. Tjena kingen. Kör du en liten roomtour där uppe också eller? Med nöje. Häng med. Yes, då går vi upp till övervåningen på vår lilla apartment här och det är jävligt fett må jag säga. Först och främst the main bedroom, som också råkar vara mitt bedroom. Här har vi en jävligt nice säng, vi har ett skrivbord och kolla vilken jävla view ut här, ut till marinan och alltså de här jävla byggnaderna är helt jävla otroliga alltså. Sen ett litet fönster ut till vardagsrummet så jag kan checka över boysen liksom. Badrum, jävligt nice. Och sen också dubbeldusch. Så det är 2 duschar igen, så kan man duscha tillsammans om man vill. Det blir jävligt mysigt för oss. Och sen ännu Williams sovrum här. Också nice. Bra view ut från fönstret där när man vaknar upp på morgonen. Ja, nej, så det är övervåningen. Jävligt schysst må jag säga. Vi landade ju sent igår kväll, så vi har typ bara vilat idag. Nu ska vi ut, jag vet inte fan, vi ska ut och kolla runt lite i marinan, se hur läget är här. Vi har massa saker inplanerade för den här veckan och vi kommer ta med er lite grann varje dag, så får ni se lite grann vad vi gör här i Dubai. Så det blir jävligt nice. Jag vet inte nästa klipp är, men ni får väl se. Okej, vi har nu kommit ut i Dubais härliga väder. Alltså vilket land, vilken stad, det är helt otroligt. Nu är det så här va, vi var ju oplanerade, vi måste köpa konverters till eluttagen eftersom vi har ju så här svenska kontakter och här, jag vet inte, det är väl dubaiska kontakter eller någonting. Så vi ska till Marina Mall, köpa lite sånt, lite solkräm till Herinaldo för att han kommer ju bränna sig som en räka. Som ni ser också så, vi har ju linnebyxor och vita t-shirts allihopa typ. Syns att vi är svenskar och turister? Ja, jag tror det. Men fan, nu kör vi! Ja just det, det är det också. Vi har ingen internettelefoner där nere. Så att vi måste köpa något form av kontantkort eller någonting så vi kan få lite internet. Så vi kan boka Uber och hämtmat och privatchaufförer och private jets och jetskis och allt sånt där som vi ska gassa till med. Så att det blir en rolig resa. Det här blir kul alltså. Alright, vi sitter vid beachen här och så här ligger det till. Du vet, det är ju jävligt varmt här, det är ju 30 grader plus just nu. Men man märker typ inte hur stark UV-index det är förrän man liksom sätter sig i skuggan och chillar lite grann så här. Alla tog någon typ av så här kräm på huden, vad fan heter det? Solskydd. Solkräm. Förutom jag, när vi gick ut, för jag glömde bort det. Så jag började känna av så här, för det gjorde lite ont så här i nacken och grejer. Och jag tror att jag är lite rödare än er andra nu. Så vi var tvungna att sätta oss ner, chilla lite grann. Filma inte för nära, jag får komplex över min röda hud. Så vi satt oss här vid beachen, du kan ju filma ut här, vi ser ju lite båtar, vi ser lite solande och volande och coolande och jetski och sånt där nice. Men vi satt oss egentligen bara, tog en dricka, sitter och chillar lite i solen här och sitter och planerar lite vad vi ska göra helt enkelt. Ni kan också se där har vi ju Ludde och till er som inte har sett honom, han har ju faktiskt inte varit med på YouTube för han har bott här i Dubai, men han är faktiskt också en del av merch-teamet. Så Ludde flyttade i alla fall hit för några månader sedan. Ludde, hur länge sedan var du flyttade hit egentligen? Nu är det väl 5-4 månader sedan. Sånt där, tror jag. Trivs du? Ja, men det är, jag ska ändå, än så länge, so far so good. Det är rätt schysst väder liksom. Okej, vilket jobb är bäst? Jobbet i Dubai eller jobbet i fucking Västerås med Fredrik fucking Rinaldo? Ja, men det är väl en fråga som jag tror inte vi behöver så mycket svar för att konstatera. Case closed. Okej, och till den viktigaste frågan, vi kör en favorit i repris. Ludde, hur går det med brudarna i Dubai? Jag är så här fel igen. All right. Klockan är 16:58. Vi har nyss kommit tillbaks till
lägenheten efter att vi har varit ute på stranden lite, käkat lite lunch och så vidare. Jag har suttit nu och redigerat klart YouTube-videon som kommer om 2 dagar, alltså på söndag. Förra söndagen blir det ju, förra söndagens video. Så det vi ska göra nu, det är att alla grabbar ska samlas i den här feta soffan och vi ska checka på utkastet som ligger uppe på YouTube som olistat. Så vi kör på det, helt enkelt. För er som inte har sett videon, in och kika på den nu. Vi annonserar någonting sjukt stort. Sveriges första sneaker truck. En glassbil som säljer skor. Kan inte bli bättre än så. Så in och kika videon för att få reda på våra planer, vart vi kommer vara i sommar, hur det kommer gå till och så vidare. Det kommer bli starkt. Vi är sjukt taggade, jag hoppas ni är det också. Okej, så här ligger det till. Jag, Fredrik och William har varit ute på poolen nu i 4 timmar kanske. Klockan är typ 13.00 och Johan sover fortfarande. Klockan är till och med 13.30 och Johan sover fortfarande. Så att jag tänker att vi ska upp och väcka honom nu. Johan var ju också den som var mest taggad på att dra till poolen. Och jag har väckt honom i morse när han bara du får gå och lägga dig, bla bla bla, du vet. Så nu ska vi se vad han säger om att vi är tillbaka nu och ska inte bada igen. Johan, du får fan vakna nu. Klockan är 1:30 och vi har redan badat och grejs. Alltså ser ni? Klockan är 1:30 och han ligger och sover. Vakna nu, kom igen. Den är 1:30 på riktigt. Här har du din mobil. Bror, kolla klockan. Men bror, vi har väckt dig. Vi har försökt väcka dig, men du ligger där och bara... Nej, Jo. du får ju öppna... Men jag bad dig kom vakna och göra kaffe till mig. Jag fick göra kaffe själv nu istället. Ja, ni ser ju. Någon missat en dag på poolen alltså. Vi ska duscha och fixa käka lunch och grejer. Så att du får vakna. Ja, vi gör lite så här hörni. Vi är i fucking Dubai brorsan. Upp och hoppa Sleepyhead. Riktig sleeping beauty som ligger bredvid mig nu alltså. Oj, oj, oj. Har du sovit bra då? Ja, faktiskt. Ja, det märktes. Väldigt bra. Du har ju sussat i typ 10 timmar. Ja, det var jävligt skönt faktiskt. Alright, så vi har catchat några timmar vid poolen. Just nu är planen att vi ska gå ut på runt marinan och käka någon lunch. Vi glömde också ta med kameran igår, men det vi gjorde igår egentligen efter vi slutade filma var att vi gick hem, vi redigerade den här YouTube-videon. Sen så drog vi ut och käkade middag, vi satt och rökte sån här shisha fram till typ 1 på natten. Vi kom hem, vi kollade på ett avsnitt Exit som var precis släppt säsong 3 och sen så gick vi egentligen och la oss. Vi gjorde inte jättemycket igår, men planen idag i alla fall, nu är klockan typ 14, det är att mot eftermiddag ska vi rulla in mot downtown Dubai till där vid Burj Khalifa och även Dubai Mall och så vidare och kolla läget där. Något som dock är lite oroande, det är att just nu så är det Eid här, det vill säga liksom den muslimska största högtiden på året och därför så kommer det förmodligen vara bombat med folk, men vi får se helt enkelt om det funkar idag. Men först tycker jag att vi drar ut och catchar lite lunch. Okej, yes, så vi är tillbaka nere vid typ marinan, eller ja, egentligen mer mot vattnet. Så egentligen planen är nu, vi har precis kommit tillbaka från stranden. Så nu ska vi egentligen bara försöka gå och catcha någon lunch. Alltså vi har ingen aning om vad det finns för restauranger, så vi ska bara gå och se om vi hittar någonting nice liksom. Five Guys Fredrik. Ja, nej, det är inte Five Guys. Jag vet inte vad vi känner för att käka typ. Ja. Alltså typ... Det är ju frukost för dig. Ja, det blir frukost för mig. Alltså jag är typ sugen på någon sån här gyros eller någonting. Fy fan, Ja, det fanns ju ett ställe här borta, vi kan kolla på det. Det låter jävligt gott alltså. Ja, men det är king, det är king. Just nu så är det 32 grader i Dubai. Det är UV 11. Kolla så en det är Lamborghini. jävligt varmt. Kolla en Lamborghini. Oh my god, en Lamborghini! Nej men som sagt, det är 33 grader, det är UV 11 så det är jävligt stark sol. Men det blåser ganska mycket också, så att jag skulle ändå säga att det är rätt behagligt alltså. Eller vad säger du, Fredrik? Ja, men det är inte helt oskönt alltså, det är inte helt oskönt. Det är ju inte dåligt väder i alla fall. Vet du vad jag vill säga, Johan? Vadå? It's a good day to be alive. It's a good day to be alive. Life is great. Fan, jag trodde inte man fick skräpa ner med bananskal. Wet floor. Cleaning in progress. Det är ganska rent där faktiskt. Alltså, med den här värmen, det här klimatet och typ sanden och grejer, så är det ett sånt jäkla jobb att hålla ett sånt här ställe rent. Du vet, uppe i Sverige och grejer, i Norden, där är det ju kallt och det är inte lika liksom, det är inte lika, vad fan ska man kalla det? Men vilket ord det är inte lika påtagligt på liksom infrastrukturen. Nej. Alltså klimatet är inte lika påtagligt på infrastrukturen som gör att byggnader och går sönder och så vidare. Så det är mycket enklare att hålla det rent och fint uppe i typ Norden och så här. Men här, det är ett jäkla hästjobb att hålla det här rent, så det är pluspoängen då. Ja, nej men faktiskt. Fan alltså, sushi till frukost. Det är jag för alltså. Ja, men det går. Det går. Vi kan väl förvarma oss. Liksom. Ja. Okej, vi sitter just nu och kollar på menyn. Okej, mina bröder och systrar, nu ska vi återskapa magi här. Lite sushi här. Gott eller?
Den är typ fylld med smör. Nej, den var inte banger alltså. Det är ju råfisk på det. Då så får vi hoppas att de här inte fyller med smör då. Ja, gott. Inte fyller med smör. Alright, vi har precis duschat och gjort oss klara. Vi kom tillbaka för en liten stund sedan. Vi har kollat på lite YouTube och chillat. Men nu börjar klockan närma sig sen eftermiddag, tidig kväll. Så vi ska faktiskt just nu sätta på oss dojorna, sticka ut, catcha en taxi ner till downtown Dubai. Vi har inte varit där än, så det ska bli kul att se. Planen är att checka av Dubai Mall, som är lite tveksam om vi kommer göra för att det kommer vara troligtvis mycket folk för att de firar Eid just nu. Och det andra vi vill göra, det är att vi vill se Burj Khalifa. Vi kommer inte gå upp på den för att det är inte så intressant som de säger. Jag har gjort det en gång, men det är nice att gå dit och se den. Och dessutom så har de en nice vattenshow och ljusshow där som vi ska kolla på. Alright, så problemet just nu, vi bor ju vid marinan, det är att det är så jävla mycket folk och bilar och kaos liksom. Så vi var tvungna att gå bort ett kvarter och just nu så letar vi efter en stor taxi, för vi är 5 personer så vi behöver liksom lite större bil. Så vi får se, vi har bokat någon nu, men det är sånt jävla kaos här så vi hoppas att de kommer fram snart. Det som är praktiskt i Dubai är att de skriver upp liksom straffen när man bryter mot lagen. Det är så här, går man förbi ett rödlyse och när det är rött eller så här övergångsställe, då kan man få böter på upp till 30 000 dirham. Det står inte alls. Just det. Alright, så idag är det ju Eid, så det är så jävla mycket folk, så alla liksom taxichaufförer är avbokat. Men nu bokade vi en Uber, så det är tydligen 13 minuter bort, vilket är jävligt nice. 15 minuter står det nu igen, och det betyder ju att de förmodligen är här om en halvtimme. Så vi gick in i Dubai Mall istället, nej, Marina Mall. Tänkte jag, fan, vi går och shoppar lite nu medan vi väntar så får vi se vad som händer. Vi blev precis avdroppade vid Dubai Mall. Det sjukaste hände precis. Vi satt i en taxi så här, och när vi hoppade in i taxin, vi hade bokat via Uber, då liksom, vi hade åkt typ 2-3 meter, så kommer det fram 2 tjejer och bara slår på rutan. Dum, dum, dum. Och han drar ner rutan. Och de här pratar så här, de var från Australien typ bara, hey, sorry sir, we have booked this. Och då hade de bokat på en annan app, så här, liknande Uber. Och han bara fick panik och bara, yeah. Och vi bara, vi har också bokat. Och vi satt ju redo att åka liksom. Och de fortsatte så började skrika bara, I wait for 30 minutes, I have called you multiple times. Och han bara, but sorry, I can't do anything, it's a lot of traffic. Han råkat dubbelboka liksom. Och så sa han till oss bara, please can you leave the car? Vi bara, no, we're sitting here, we're also booked. Så det blev värsta tjafset och de här tjejerna fick damp till slut och bara öppnade dörren och bara, you have to leave. Vi bara, nej. Så till slut så tog de dörren och bara slängde igen den. Och han blev skitupprörd, skitade den här killen som körde bilen, en sån här pakistansk kille liksom. Och sen, så efter vi liksom hade börjat åka så ringde de upp och hade värsta vevet. Jag fick lite på så här räck när man hörde att de bråkade, så jag kan klippa in det nu. Sorry, it's my mistake, but can you please cancel my trip? No, but I booked it beforehand. No, actually, ma'am, I can't accept any message for Uber and Careem. Uber and Careem also accept. I alla fall skitsamma, nu är vi framme vid Dubai Mall, så vi ska in och kolla hur läget är, om det är mycket folk och så vidare. Och sen ska vi kolla på Burj Khalifa som ligger bakom, som är världens högsta torn. Fy fan, det är gigantiskt här. Vi har gått som i en liksom pyramid nu i 20 minuter. Så vi står just nu utanför Dubai Mall. Vi har ju Burj Khalifa här bakom oss. Och just nu pågår det en ljusshow. Så egentligen varje kvart så sker det antingen en ljusshow på Burj Khalifa. Det är som liksom skärmar på en, paneler med skärmar. Och varannan halvtimme då är det en vattenshow. Så det är en stor liksom damm som är här bredvid. Så ja, om en kvart så kanske det kommer börja komma lite vattenshow-grejer. Det är nice, vi ska försöka få det på film i alla fall. Egentligen, den här fontänen är liksom världsberömd och folk kommer fan hit från hela världen för att se det här. För det här är tydligen någonting som är superhett bland turister och så vidare. Så, ja, kolla, nu kommer det igång, så nu ska vi kolla på den här. Vad tycker du, Melker? Är det coolt eller? Ja, alltså i Arboga har vi ungefär samma sak, så att det är inte så imponerande om jag ska vara helt ärlig.
Hej Melker. Hej Johan. Hej. Okej, så vi har precis fått in maten här. Vi sitter vid en jäkligt fin restaurang, Ja, The faktiskt. Meat Company. Så vi sitter precis då vid Burj Khalifa faktiskt. Så att jäkligt mysig date liksom att kunna ha här. Vi har beställt in kyckling, vi har beställt in pommes, vi har beställt in wagyu-burgare, vi har beställt in tryffelpommes, wagyu-burgare igen, massa. Och det här restaurangen är ju lite speciell för att det här är en restaurang som serverar alkohol. Och det är inte jättemånga restauranger som gör det. Nej, En jävligt det är intressant inte grej många det är restauranger. att jag vet inte om det har med att det är just alkohol i, men glasen är ju liksom inte genomskinliga. Alltså det är ju inte glas utan det är liksom någon form av plastmetall istället typ. För att det kanske inte ska synas typ. Det ska inte skrika som att vi dricker alkohol liksom. Men nu är jag för hungrig. Ja, jag med. Nu käkar vi ta och och käka. dricker lite öl. Hej. Good fucking morning YouTube, det är söndag morgon och alla grabbarna är nere vid poolen. Jag sa så här, jag har lite jobb jag behöver göra, jag kommer ner snart. Men egentligen så har jag en sak att berätta för er innan grabbarna får reda på det här. Det är nämligen så här att om ett par timmar idag så har jag bokat en fucking lyxyacht. Alltså en typ 20 meters båt för så här mellan 20-25 personer för oss grabbar. Så under dagen så ska vi gå dit och vi ska åka runt och sola, bada, käka mat och allt möjligt på den där båten. Ingen vet om det här förutom jag och Ludde, för Ludde har varit med och liksom planerat den här resan helt enkelt. Så jag ville bara få chansen att förklara det här innan ni ser sen, när vi kanske vloggar när vi går dit och jag berättar att vi ska på en båt, för de vet inte om det än som sagt. Imorgon så ska vi också på ett så här ökensafari där man får åka fyrhjuling i öken, man får rida kamel om man vill och lite allt möjligt så här. Och det där kommer bli väldigt nice. Men jag vaknade upp idag till ett meddelande från det här företaget som vi har bokat av, att chauffören bara, jag är redo att plocka upp er om 1 timme typ. Och jag bara, vänta, va? Så jag ringde upp och bara, this must be the wrong day. Och han bara, no, you have booked the 23rd. Och så jag gick in på deras hemsida, jag hade bokat fel dag. Så vi får se om de fixar det där. Men jag sa annars att då får jag boka imorgon igen liksom, och vi får bomma idag liksom, för vi har ju bokat båten idag. Så det där är ju lite surt, det är ju 10 loppor i havet liksom. Men vad fan, man kan inte få rätt varje gång. Men nu blir det i alla fall att smälla på sig lite solkräm och sticka ner i solen med boysen. Något annat som jag märkte när jag skulle ställa in min liksom frukostskål, det var att Melker har nog råkat kasta i för mycket medel i diskmaskinen, för så här ska det fan inte se ut. Men det var fan, det är ett Common Melker L. Okej. What's up YouTube? Ny dag, nya möjligheter. Nu så Fredrik har ju säkert berättat lite, men vi vet ju inte vad vi ska göra. Något så här. Fredrik gillar att göra ha lite överraskningar för oss. Nej, men så nu fick vi jävligt bråttom. Fredrik hade råkat kolla fel på Google Maps. Han kan inte planera. Fredrik är tidsoptimist, så att vi behövde catcha en cab lite snabbt. Så nu får vi se om det blir grönt ljus så att vi kan komma till platsen dit vi ska. Vi har 12 minuter på oss dit. Vi har 12 minuter på oss. Jalla. Grabbar, just nu väntar vi bara på att Ludde ska dyka upp. Det är en till Ludde lookalike när man efter. Det är många Ludde lookalike alltså. Vi väntar på bara att Ludde ska dyka upp och sen så ska vi röra oss till vår destination för dagen. Men jag tänker väl så här, jag kan väl berätta då vad planen är. Jag och Ludde har snackat ihop oss lite grann. Vi har planerat det här i några veckor nu. Några veckor? Vi har hyrt en yacht. Nej, jo, riktigt. Vi har hyrt en lyxyacht. Vi har en 20 meter. Nej, 20? Då får vi se hur det ser ut. Så vi ska få en liten tur på havet. Ja, jävlar kul. Åka runt öarna lite grann och chilla. Och ja, vad roligt. Det finns även säkert möjlighet för lite jetski och sånt där om man vill. Det är därför lite badbyxor. Han är så väldigt glad. Vi ska stå här vid Gate T. Ludde sa att han var på plats, men jag vet inte fan vad Ludde. Så grejen med Ludde, det är att man vet inte, alltså man vet aldrig vart man har honom. Han skulle kunna gått en vandring och bara, nej jag ser ju båten! Och så hoppa ner i vattnet och hämta den. Low-key Ludde lookalike. Vi får se alltså. Ja men det är glajjorna bror, det är glajorna. Typiskt Ludde att så här, gå bort så där långt. Ludde han tänkte så här, möta upp oss, han skrev till mig innan bara, men så att vi inte avslöjar vad vi ska göra så vi möts runt hörnet. Bro, han står typ 500 meter bort alltså. Där kommer han, den jäveln. All right, vi har ju hyrt en jävla yacht nu i alla fall. Så det är jävligt synd att vi inte fick med oss Kapten Mat. Det var jävligt trevligt med en stekhäll där ute på havet liksom. Men det går bra ändå. Tjena Ludde! Tjena. Det var ju skit. Ludde, varför dröjde det så mycket? Vi skulle ju mötas på vägen va, men vi tog ju liksom runt varandra så det blir ju lite... Så vi har träffat vår kapten här. Vi vet inte riktigt vilken båt där vi ska till, men det blir nog bra. Så egentligen, det här ska vara en 20 meters båt. Och eftersom jag alltid har liksom planerat och drömt om att köpa en stor båt, så jag vill ju få en uppfattning liksom. Så nu har jag inte klart med det här, men det här är ju på tok för litet för en Freddy-båt i framtiden. Men nu pratar vi 15 år framåt kanske.
Men det ska ändå bli trevligt. Och framförallt varför jag tyckte det här var en bra idé, det var för att då får vi komma ut och se lite runt kustlinjen och runt öarna och sånt där. Och en sak till. Det fanns ju alternativet att man kunde få liksom åka på såna här turer fast med folk. Men när jag och Ludde pratade om det här så sa vi, fan, vi vill inte vara med folk. Om vi ska ha med jävla kamera och grejer. Fan, vi vill kunna sitta och snacka business. Vi har lite grejer att planera och prata. Så det är ju en företagsresa. Så det här är ju stället där vi ska ha vår konferens för idag. Så är det, så är det. Så här inne har vi liksom köket, vi har lite käk här som kommer sen. Vi har som ett litet så här soft living room, lite soffor och grejer. Ja just det, vi har ett sovrum också. Ja just det, Ludde har ju narkolepsi så jag såg till så det fanns en bäddad säng om han blir trött. Okay. Så vi har ett sovrum här med 2 sängar. Sen har vi master bedroom här inne. Ja, skulle du kunna sova där? Ja, absolut. Det här är nästan som ekan på min sommarstuga. Här har vi en toalett. Här har vi ett till litet sovrum. Det finns en liten trevlig soffa här också. Det känns nice. En TV också. Men alltså så här, det som känns mest intressant dock, det är där uppe. Alltså jag vill sitta där högst upp där man kan se och känna lite vind liksom. Så jag tänker vi sticker väl upp och kollar hur det ser ut. Ja. All right, vi lämnar marina nu. Vi tar en liten sipp på vatten. Och nu är jag fan taggad på att gå till övervåningen alltså. All right, och det här är också hur det ser ut på liksom övervåningen. Och det är väl här jag tycker att jag vill tillbringa min tid här. Så vi ska käka lite lunch, vi ska snacka lite. Vi har faktiskt lite grejer vi behöver diskutera igenom och planera inför när vi kommer tillbaka till Sverige. Men det är ju en företagsresa. Ja, det är ju det. Men fan, filma lite här, kolla hur fan det ser ut. En av mina så här stora mål och drömmar i livet har faktiskt alltid varit att köpa en yacht. Och exakt den yachten jag är ute efter, det är en sån som kostar typ $300 miljoner. Så det är några år kvar innan man kommer dit. Men en dag, jag lovar er, då kommer ni se Fredde som en riktig kapten. Det är väldigt många där hemma som gillar våra livestreams och vi kommer faktiskt gå live idag igen. Men den här gången kommer vi kliva live på Kick istället för Twitch. Vi har valt att gå över till Kick och testa hur det känns. Egentligen, vi har ett samarbete med Kick just nu. Jag hörde av mig till dem i början för att vi kan inte få så här Twitch-partnerskap. Och Twitch är fan lite PK. De bannar en om man gör fel, om man säger någonting eller om man får inte köra Omegle eller whatever liksom. Så vi kommer gå över och testa och köra på Kick istället. Så jag behöver verkligen er support där hemma. Vi börjar igen från 0 på Kick. Så länken finns i bio. Sign upp, gör ett konto och följ mig. Jag kommer gå live varje söndag och onsdag hela månaden ut. Och varje gång så kommer vi lägga in 10 000 kronor och betta för. Och allt vi vinner, nu jag ska inte ens, allt vi vinner kommer vi skicka ut varje gång till en person som följer oss på Kick. Vi kommer även köra nu första liven idag 18:00. Så kom in på den. Vi swishar 1000 kronor varje halvtimme till någon som sitter i chatten. Så det är den alltså. Kom in och njut av lite kasino. Skål på er! Alright, då är det alltså dags för lunch. De håller på och lägger upp en jäkla festmåltid här. Vi har fått kycklingspett, vi har fått räkor, vi har fått sliders, någon grekisk sallad ser ut här, någon form av kolblandning. Får in lite mer grejer här, lite kött, typ någon form av caesarsallad där, lite pitabröd, olika såser. Alltså det här ser jäkligt nice ut faktiskt. Vad tycker du, Melker? Ja, men det ser riktigt gott ut dessa. Räkor är läskigt, men allt annat är skitnice. Räkor är läskigt. Nej, men grabbar, nu hugger vi in. Ja. Dags för lunch. All right, båtturen var klar. Det var helt klart värt det. Vi var ute i några timmar nu, typ 3-4 timmar eller vad fan det blev. Fick käka gott, umgås, snacka lite business, planera lite kommande videos och grejer som vi höll på med. Så det var jävligt nice. Men nu tänker jag så här. Vi ska ta en liten promenad i marinan här runt omkring nu och sen så ska vi besöka Luddes lägenhet och sen tror jag att vi ska hitta något bra middagsställe tills ikväll. Så det är typ det, men vi ska bara egentligen chilla nu hela eftermiddagen. Skepp ohoj alla stekhälsfuckers. Just nu sitter vi på en restaurang som heter PF Chang. Det är en Asian fusion restaurang här i Dubai Marina och det ligger till så här. Efter båtturen så stack vi och kollade på Luddes lägenhet, sen gick vi hem, duschade, fräschade upp oss, vilade lite grann och nu är vi ute och ska käka middag. Vi ska röka lite vattenpipa och snacka om livet med boysen helt enkelt. Det bästa. En sak till som är väldigt roligt är att när vi sitter här så ser vi ju i bakgrunden ett cykelhjul. De håller nämligen på att bygga världens största cykel just nu i Dubai. Så det är helt sjukt. Skämt åsido, det där är så här Dubai Eye. Det är en sån här kopia på Londons jävla
London Eye, heter det så? Ja, det heter så. Någonting som vi har debatterat nu när vi har suttit här och liksom under hela vistelsen, det är, rör sig den där eller står den stilla? Ludde säger att den rör sig fast långsamt, men vi andra är helt övertygade om att den står stilla. Jag har suttit och glott på den där i 10 minuter nu och det har inte rört sig. Alltså jag lovar Ludde, den står stilla. Alltså grejen är ju så här att jag vet ju, jag bor ju här liksom, så jag vet ju att den rör på sig. Men nu tror ju de här att den inte gör det av någon anledning. Melkers teori är liksom att han har ju sett att den här längst ner liksom, den har varit densamma sen de kom. Men han har inte förstått det att alla ser likadana ut. Den rör sig runt och runt, men han har inte förstått det. Nej, sorry Ludde, men jag är faktiskt team Melker den här gången. Jag berättade ju också i morse om att vi skulle på ökensafari imorgon, men att jag hade bokat fel dag idag alltså. Och jag ringde och tjafsade lite med dem och nu har jag fått bekräftat att vi har fått en tid imorgon istället. Så imorgon klockan 11:30 kommer det en taxichaufför, plockar upp oss, kör ut oss i öknen, så ska vi åka fyrhjuling och käka middag där och rida kameler om vi vill det. Jag vet inte fan riktigt vad vi ska göra, men det blir jävligt nice. Nu kommer vår drickare också. Alltså en fråga till chatten, är det overkill att beställa 2 drycker på en och samma gång på restaurang? För att Johan, Ludde och Melker har gjort det. Jag tycker det ser lite vulgärt ut på något sätt. Grejen är så här, en lärdom till alla där hemma. Sugrör, det rör vi inte. För det är jävligt beta. Alright, maten är serverad. Först ut, vi har orange chicken. Efter det så har vi en wokad sesame chicken. Sen har vi en pad thai. Och sen så har vi en pepper steak som också är en wok, och sen så lite ris till det liksom. Så vi tänker att då kan man snurra runt det här lilla bordet, plockar man på sig det man är sugen på, så är det bara att hugga in. Alright, det är måndag och vi har precis blivit utkörda här i öknen. Så nu är vi vid ett sån här desert adventure ställe liksom. Så vi har en guide med oss hela dagen. Man känner att hettan här är helt annat än inne i stan liksom. Vi satt i bilen och hade på AC'n och den här liksom guiden sa till oss nej, vi måste stänga av AC'n för typ 10 minuter sedan. Vi bara, varför? Han bara, nej, för ni kommer bli sjuka om AC'n är på och sen hoppar ni rakt ut i värmen. Så vi har kört utan AC'n i 10 minuter. Vi har hoppat ut och man känner bara värme. Jag har svart tröja på mig. Fucking hell man. Det är typ 35 grader alltså. I alla fall, om vi kollar här utåt så ser vi ju inga höga byggnader, inget sånt där längre, utan nu är vi fan mitt ute i det torra. Gameplanen är så här: vi ska ut, vi ska fucking hälsa på lite kameler. Vi har ändrat från att åka fyrhjuling till buggy som kommer bli jävligt kul. Så, och sen vet jag inte exakt vad som kommer hända, så vi får helt enkelt se. Häng med! Okay. Jag skulle kunna köpa scarf. Vi köper scarfs. Det ser lite som en pirat, Johan. Okej, Johan, spontant, hur känns det här då? Nu har vi en sån här scarf. Det känns, jag är redo att köra lite buggies. Ja, jag med. Jag är jävligt redo. Now we all look the same. Yeah. Okej, vi har nyss stannat en tillgång. Nu är vi här och ska åka lite snowboard. Jag har nyss åkt lite snowboard, därför jag är lite andfådd för att jag var tvungen att springa upp för den här kullen. Johan, han fick skjuts upp. Jag vet inte, det är nog, jag vet inte vad det här är för särbehandling, men ja, det är kul. Så nu ska vi kolla på Ludvig en snabbis. 50 spänn på att Ludvig kommer ramla. Ja, jag tror att Ludvig kommer ramla faktiskt alltså. Han har ju stor bamba så att säga. Han har stor bunda. Ja. Oj, det går fint ner. Du ser, oj! No problem! Yes, det som är på agendan nu är att vi ska fortsätta köra lite buggy. Jag tror jag fortsätter köra nu, Johan körde ju, men nu ska jag köra lite mer. Och njuta lite av öknen och värmen och bli lite bruna och fina till sommaren. Sen ska vi käka middag här, va? Ja, så det blir nice. Alright, vi har kommit fram till nästa kamp nu. Vi har åkt bil i typ 40 minuter från det här andra buggystället vi var på. Nu är vi på någon så här kamelställe och här ska vi käka och ja, det ryktas om att vi ska rida kamel och lite sånt där också, så vi får se. Men det ska bli spännande. Melker, hur känns det hittills? Det känns otroligt bra alltså. Det är ju varmt ute, men nu fick vi en riktigt bra vikning här på huvudet alltså. Så nu känner jag mig som en i gruppen liksom. Ja. Alltså, nu känner jag mig redo för öknen. Nej, men jag köper det, jag med faktiskt. Det känns bra.
De ser low-key lite ut som Melker när han sitter och käkar lunch på kontoret. Johan, tycker inte det? De ser fan lite ut som Melker alltså. Hallå. Okej. Det är Horkingen. Han andra vill ha också. Nej, det är klart. Sorry King. Vi har fått vår mat. Det här ser ju helt fantastiskt ut. Det är liksom olika typer av ris. Det är grillat lamm, det är grillad kyckling. Det är någon form av, jag kommer inte ihåg vad det här hette, men det är liksom så här grönsaker staffat, paprika typ staffat med ris och köttblandningar. Det är olika sallader, bröd. Nej, det här ska bli jäkligt gott. Dags att hugga in. Okej, vi har precis käkat middag, man blev sjukt mätt och det var sjukt gott. Definitivt det godaste vi har käkat den här resan. Nu så håller de på med lite shower här, lite arabisk dans. Hon dansar ju jättebra. Gud vad duktig hon är. Och sen så efter det här, då tror jag att det är dags för lite kamelridning faktiskt. Så det ska bli intressant. Får se om Fredrik vill med på det. Kom igen nu. Dags för show. Nej, what the fuck. Melker. Okej, så det här är alltså campet som vi har varit på nu och vi har precis käkat lunch, det var sjukt gott. Så på det här campet finns lite olika grejer, det finns lite kaffe, det finns ju då själva scenen där det har varit lite shower nu som vi visade och sen så är det ju de här tälten som är rätt mysigt som man kan sitta i. Och nu så ska vi röka lite shisha. Men först så här, det finns också en form av arabisk sötsak som egentligen bara är typ så här friterad deg med någon form av sirap. Men det är sjukt jäkla gott alltså. Det är inte, alltså det är bara friterad deg typ, men det är jävligt gott. Ja, men vad säger ni? Nu är det dags för lite shisha. Vi har precis kommit tillbaka. Jag och Johan har precis duschat. Just nu är Melker och William i duschen. Och jag och Johan tänkte direkt, vi har varit i öknen, det har varit varmt så man måste ju fylla på med vätska. Så vi fick tag på en sån här, en flaska rödvin, Cotteron. Så jag och Johan tänkte att fan, vi sätter oss ner, vi kollar lite på Netflix, smakar lite vin. Så vi kan ju se på det här nu att det här är ju för kallt. Vi har ju haft det här i kylskåpet. Men man ska inte underskatta att låta den liksom värmas på glaset för att de värms upp väldigt snabbt. Så vi ska se, det här kommer nog. Så just nu är det lite för kallt för att dricka, men vi låter det här stå i typ 5-10 minuter och så sätter vi oss ner, vi kollar på någon show på Netflix medan vi väntar på att alla ska duscha klart och sen så ska vi sticka ut och käka middag och idag tror jag att vi vill till något alltså traditionellt arabiskt ställe så det blir jävligt nice, men ni får följa med på det också helt enkelt. Ni kan också se att Johan sitter och passar på att svara på lite mail och sånt där medan vi ändå sitter och chillar. Johan, hur smakade vinet då? Vinet smakar jättegott. Som sagt, det är lite för kallt nu, men det är kul också att se olika typer av smaker som kommer fram medan vinet håller på att värms upp egentligen. Så hittills körsbär, inte så mycket mer egentligen. Körsbär typ. Nej, så nu blir det lite mail, kolla på lite Netflix och bara må bra till sig innan middagen. Skål! Good fucking morning, det är 35 grader och vi har haft en riktigt lugn och skön dag hit. Klockan är typ 14:30 tiden. Vi har egentligen bara legat vid poolen här hela dagen. Fram tills nu. Käkat lite lunch och sånt där. Men det vi ska göra nu i alla fall är att vi ska ge Dubai Mall och Burj Khalifa en andra chans. Så vi är på väg att gå ut och hitta en taxi så vi kan åka mot Burj Khalifa och Dubai Mall. Senaste gången vi var där, då var det mitt under Eid Mubarak liksom. Så det var totalt bombat med folk. Det gick inte att liksom, det gick inte att gå runt där än. Så vi ska ge en andra chans i alla fall. Så nu ska vi egentligen se om vi kan hitta en taxi bara, så det blir jävligt nice. Ja jävlar. Ni ser ju, det är fina bilar här också. Nice Mustang. Nice. Hello. Thank you. Oh. Melker får alltid klättra in i baksätet på de här bilarna. Han är jävligt trött på att sitta bak, han sagt, men det är reglerna. Alright, så nu har vi landat i Dubai Mall och alltså fan först och främst, det är ju sjukt jäkla stort och det är också väldigt skönt att det inte är så mycket folk här. Det var ju otroligt mycket folk när det var Eid och vi var här. Så vi har handlat lite nu, jag har köpt lite kläder, lite födelsedagspresenter och bland annat och sådär. Så nu så tror jag att vi ska ta en fika vid Burj faktiskt. Det kan inte bli bättre än så häng med på det. Planen är också att vi ska kunna ta oss upp i Burj också. Men vi får väl se hur det går. Jag vet inte om det är kanske värsta långa köerna där, men det ska tydligen vara typ 164 våningen som högst som man kan komma upp till. Och det är fan jäkligt högt, så vi får hoppas att vi kan komma upp dit. Men nu känner jag så här att nu tar vi en fika. Så let's go! Wow, vi kom ut nu. Vilken jävla dag det är här alltså. Någonting som är jävligt coolt som typ de flesta inte tänker på. Det är så här, jävlar vad blått vattnet där tänker man. Men sanningen är att det här är ju inte en sjö eller en liksom damm. Det här är ju en bassäng. Så om vi kollar ner här så ser vi ju botten. Det ser ut som liksom typ ett badhus. Jävligt ren pool liksom. Så det här är ju faktiskt utgrävt och byggt efter liksom demand. Så ja, det är ungefär som silikon liksom. Det är fake, men det är jävligt nice.
När vi var här på kvällen så var det också typ en sån här vattenshow som kördes här. Jag vet inte om den kommer köras nu eller om det börjar på kvällen. Fy fan vad ljust det var. Men vi lär märka det. Vi ska hitta något ställe nu där vi kan sätta oss och kanske dricka lite kaffe och käka någonting. Men ja, det blir trevligt. Så Melker, föredrar du det här på natten eller på dagen? Ja, vi var här vid Aid på natten. Det var ju inte King Kong. Så då skulle jag föredra nu. Varför var det inte King Kong? För att det var ju människor varannan centimeter. Ja, det var fullt. Det var alldeles för mycket personer. Men i alla fall, om det är lite dålig röd tråd på videon så kan det ha att göra med att vi har gjort massa saker off-cam. Vi har haft lite så här möten och lite så här hemliga projekt och träffat lite personer som vi inte kan filma riktigt än. Hallå? No, we just recording with our phone. Even though you are using your phone, do you Everybody's filming with phone. Taking videos, normal video is fine. Okay? Yeah, but this is normal for vlogging, YouTube, social media, that one is not. Oh no, this is just for us. It's just for us. Yeah, it's not. It's just for we're from Sweden, so it's sending it back home. Do you have permission regarding this one? Hej Melker! Hej. Nu har vi satt oss och käkat lite. Vi tog lite, alltså det var ju inte middag och det var inte lunch heller. Det var lite smårätter. Typ. Det var lite smårätter bara liksom. Vi tog en sallad, en liten pizza med jäkligt nice. En dubbel espresso, välbehövligt. Och nu ska vi se om vi kan komma upp till Burj Khalifa, för att vi kollade på hemsidan. Och det var sådär. Det var lite sådär, det stod inte att det var möjligt förrän klockan 10 ikväll. Så vi ska egentligen gå och se, för man går att boka fysiskt också och inte bara på webben. Så vi ska egentligen se om det går att få någon plats där. Annars så får vi väl hitta på något annat. Ja just det, ja, som ni såg då innan så vi var ju och försökte filma här nere vid vattnet helt enkelt. Och sen så kom det fram bara någon sån här security-vakt och så sa han till oss bara oh no, you can't film here liksom. Och grejen är att vi har kollat upp reglerna innan och då är det så att man får filma om man bara har en vanlig mobil. Men han tyckte liksom att det såg för seriöst ut med micken och allt sånt där, så han bara no, you can't film here och lalala. Nej, så jag tycker det var dåligt av vakten, vad fan, vi ska upp mot 100k, då kan han inte bara sitta och fucka upp för oss här, dålig stil. Men som sagt, vi ska väl kanske ta notan nu, se om vi kan komma vidare upp till Burj Khalifa at the top. Okej, vi har precis kommit in från downtown och just nu så är vi längst ut på Palmen. Så egentligen Palmön i Dubai, det är en artificiellt skapad ö. Så egentligen det har bara varit vatten här förut och så har de lagt som en sandgrund och byggt en egen ö som är så här formad efter en palm. Så det har massa såna här grenar som sticker ut där, det är en massa liksom beach properties liksom. Och precis här bakom mig kan ni se att vi har det superkända Atlantis-hotellet, vilket är en superturistattraktion. Det är för övrigt också superdyrt att bo där. Så vi kan också filma runt och kolla här. Det här är liksom längst ut på Palmen. Det är supermycket båtar ute och bara mår bra till sig här. Här ser vi 3 trötta grabbar som är taggade på lunch, middag menar jag. Så egentligen planen är så här, vi har bokat middag om ungefär 1 timme här inne på Atlantis och nu ska vi bara gå runt och kolla läget. Det är superfuktigt, supervarmt just nu. Jag tror att det måste legit vara 33 grader och det är typ 18-19 på kvällen. Så här i Palmen så är det också supermycket, det är kändisar och grejer som har sina hus. Men det är så avstängt så man inte kommer dit. Det är typ så här, alla de här amerikanska, Tom Cruise, alla de här har ju liksom beachvillor liksom precis här vid Palmen. Och även Andrew Tate har ju för fan sitt hus här också. Så säger Ludde i alla fall, jag har ingen aning. Ludde är ett superfanboy liksom. Tate. Wow, vi är tillbaka i Sverige, vi är tillbaka på merchkontoret, äntligen. Man har ju saknat det här stället. Kolla på liksom paketkaoset som sker bara om vi är borta några dagar. Så planen just nu, det är sättet att börja redigera videon, packa paket. Ni ser ju Johan här borta, han står ju och sliter med frakten. En sak till, vi har fått Mr. Beast Burger till Sverige, så vi ska testa det här nu, det blir jävligt nice. Men vi tänkte bara tacka för att ni har kollat klart på den här videon, kommit hela vägen hit. Om det är lite dålig röd tråd i videon, så ber jag om ursäkt för det. För att det har varit mycket grejer i Dubai som har varit så här utanför kameran som inte vi kan filma. När vi har träffat vissa personer, när vi har haft liksom möten, vi har gjort liksom studiebesök på vissa sneakerbutiker och lite sånt där. Och utan att avslöja för mycket, vi håller på att göra lite planering om man kan hitta någon typ av liksom affärsmöjlighet. Men i alla fall, jag hoppas att ni njöt av videon. Vi hade en riktigt bra resa i alla fall. Melker sitter just nu och redigerar videon som ni sitter och kollar på. Så vi hoppas att den blir bra i alla fall. Vi vet inte riktigt än. Och sen så ses vi nästa vecka på ny video.